Jag vet inte. Nu har jag en fråga till dig, Robin. Ja, ja. Du började ju som tidningsjournalist, eller hur? Ja, det gjorde jag. Är vi över? Vi är tjocka. Vi ska in på nyheter. Nej, ja, men det här var så intressant så jag skiter i det. Jag hänger på den frågan. Eller så kan det bli en sån här cliffhanger. Vi är strax tillbaka. Och cliffhangern är så här. Du började ju som tidningsjournalist. Punkt, punkt, punkt. Sen är det slutspurt med Christian. Ja, det är slutspurt med Christian efter detta. Men vi har den här cliffhangern. Vart är vi på väg med frågan? Det här är Aschberg på Radio 1. Det är jag det, och vi sänder varje vardag 15.00 till 18.00. Vi hade slängt ut en så kallad cliffhanger. Och cliffhanger, för de som inte vet, det är ju så här, i filmer och så brukar det vara att de klipper just när någon hänger i fingerspetsarna på en klippa. Och ska de ramla eller ska de inte ramla? Det är klipphängaren, så att säga. Och då går de till reklam. Frågan som Christian ställde var, du har ju varit tidningsjournalist. Du började som tidningsjournalist. Så var det, ja. Okej. Och sen så avbröts vi för att det var dags för just en paus. Sen blev du en av Sveriges största tv-stjärnor när du på ditt väldigt personliga sätt blev TV3s stora profil. Du var snälla nu. Största, ja. Det stämmer inte. På personligt sätt betyder att man var en drömmel i tv. Nej, du var en tydlig figur. Liksom. Ja, okej. Och du har jobbat länge och mycket med tv i olika genrer och sådär. Och nu har du kastat in den här radiosvängen med talkshow. Var trivs du bäst? Just nu gör jag nog det här. Det här är så jävla enkelt, okomplicerat och roligt. Och man vet inte riktigt var det ska ta vägen. Och jag gillar att gå på lite tunn is ibland för att se om det håller. Det kan, man kan ju bli väldigt blött. Men här händer ju, det händer ju inte så mycket farligt. Man, om man gör bort sig här så är inte det hela världen. Det är bara att gå med frisk aptit på nästa skit, som den gamla reportern Gösta Olén sa på Expressen. Sköna gamla uttryck. Som... Ja. Men det, jag håller med dig, att radio är det roligaste mediet. Det är snabbt, det är enkelt. Det är inte så många människor inblandade, vilket gör att det går snabbare allting. Jämfört med en tidning. Det här ska vi ut med imorgon. Ja, en tidning är väl mer fördjupande då. Radio kan ju vara det. Om man tittar på vår konkurrent till exempel här, P1, Lilla P1, som har någon miljard att spendera varje år eller något. De har ju tid och resurser att göra genomarbetade. Det har inte vi här. Det här är en liten fattig station. Men det är väldigt roligt. Och i och med att det är många som ringer, det blir lite lyssnarnas grej också. Ja. Men du saknar inte genomslagskraften av tv, för tvs genomslagskraft är ju det är det. Jo, det kan jag göra ibland, men jag håller på i snart 25 år faktiskt med tv. Alltså det var faktiskt igår, var det 25 år sedan exakt, som jag skrev på för det som är min nuvarande arbetsgivare. Är det sant? Firar du det? Ja, det gjorde jag. Vad roligt. Vet du vad jag gjorde? Nej. Jag satt vid datorn, drack en flaska vin och tittade på såna här grävmaskinsfilmer på tuben och på såna här surhålsgrejer, såna här stora maskiner som kör fast i lerhögar. Och jag trodde du tittar på ditt första program. Nej, jag brukar aldrig titta på. Inte? Någon gång om det är något tokigt kan jag titta, men jag tittar inte på gamla program, därför att jag har ju sett det redan. Jag var ju där. Ja, det kanske är oproffsigt för någon som säger. Nej, jag brukar titta på mig själv ibland för att liksom se vad jag gjorde bra och vad jag gjorde dåligt framförallt. Jo, det kanske man borde gjort mer. Så kanske man hade varit en färdigslipad diamant. Du, jag har ju varit kung så länge.